Idén till det här seminariet föddes väl av att vi noterat under flera år nu en ökad ärendetillströmning från klienter, från samhällsbyggare som handlar om problem och svårigheter i exploaterings- och detaljplaneprocessen. Och ska man försöka hitta en minsta gemensam nämnare kring problematiken i de här projekten som vi har förmånen att hjälpa till med, så är det egentligen den låga förutsebarheten i detaljplaneprocessen. Eller som vi jurister och advokater kanske skulle säga, en ganska så dålig rättssäkerhet i detaljplaneprocessen. Vi har pratat om utmaningarna med alla de riksintressen som finns i Sverige. När man lägger på alla de riksintressena på varandra så blir det väldigt mycket målkonflikter. Och det gör att det är väldigt svårt att komma framåt med olika bostadsprojekt. Och vi ser också en utmaning i att staten har svårt att bestämma sig för vem som ska ta ansvar för bostadsfrågorna och vem som fattar beslut. Ju mer vi förtätar en stad, desto fler målkonflikter uppstår. Och ett tredje exempel som de flesta har hört talas om är Nobel Center, bygget på Blasieholmen. Länsstyrelsen sa ja till bygget, men sen upphävdes detaljplanen och prövning pågår. Det är bara tre exempel på stora fastighetsutvecklingsprojekt där förutsebarheten uppenbarligen har varit väldigt låg. Det blir otroligt svårt för oss som bostadsutvecklare och som byggföretag. När staten å ena sidan i form av länsstyrelsen säger att det här är ett bra projekt och vi kan komma vidare, och sen överklagar en annan statlig myndighet. Medan lagstiftningen och regelverket pekar ut många intressen som ska beaktas, så är inte bostadsproduktion eller samhällsbyggnation i övrigt ett sådant intresse som ska prioriteras enligt lagstiftningen. Och per automatik så innebär det att i lagstiftningen så nedprioriteras samhällsbyggnation i förhållande till andra intressen. Vi tror också på Skanska att vi behöver en samhällsbyggnadsminister. Idag har vi en minister för bostadsfrågorna, vi har en minister för infrastruktur. Vi ser väldigt mycket de frågorna hänger ihop. Vi ser också utmaningar i samhället att kommunerna har hand om bostadsfrågan och får fram detaljplaner. Regionerna och landstingen sköter kollektivtrafiken och staten sköter infrastrukturen. Och det är väldigt svårt att få det att hänga ihop. Så vi tror att en stark samhällsbyggnadsminister som kan samordna lite grann, tror vi är ett steg framåt. Men någonstans så måste ju lagstiftningen ändras och bli enklare.